sin storlek och räckvidd. Emil Larsson försöker hitta en väg fram. Ludvig Larsson som är målskytt. Han gjorde ju ett mål i premiären och sen målskytt förra matchen och nu utdelning igen. Emil Larsson där i första läget. Svårt att se där om Ludvig Larsson var på pucken. Jo, där. Och så studsar den in förbi Högberg. Och ett annorlunda mål